Pensionsmyndigheten har de senaste månaderna lanserat två nyheter. På myndigheten är Pedra Herdigen, tjänsteansvarig. Vad är det för något ni gjort? Under våren, i slutet på våren, så lanserade vi någonting som heter Efterlevandeguiden, vilket är ett samarbete mellan oss, Skatteverket och Försäkringskassan, och den är tänkt att samla information för efterlevande vid dödsfall. Och sen nu efter sommaren så har vi lanserat en ny webbsida. Okej. Efterlevandeguiden, kan du förklara lite mer, vad är det för något? Tanken med den är att du som person vid en nära anhörigs dödsfall inte ska behöva gå in på flera myndigheter och leta efter information, utan vi har samlat all information från då oss, Skatteverket och Försäkringskassan på en och samma webbsida, där vi försöker dela upp det innan dödsfallet, precis vid dödsfallet och efteråt. På den webbsidan så får du information från oss tre myndigheter, och vi har även länkar till externa parter som exempelvis juristfirmer eller begravningsbyråer. Och tanken är att underlätta för de anhöriga vid ett dödsfall, att man inte då ska behöva leta överallt själv, utan vi ska tillhandahålla en samlad information från alla våra webbsidor. Den nya hemsidan då, varför lanserar ni den för? Den bygger på ny teknik, och där är tanken att man ska kunna hitta informationen mycket enklare än man kunde förut. Vi hade en ganska komplex webbsida förut. Den här är mycket enklare och bygger på nyare teknik. Det är mycket mindre bilder för att den då ska vara enklare att se även med dålig bandbredd eller en mindre enhet, exempelvis en mobiltelefon. Så det är mer sökfunktioner på den än det var förut. Du ska lättare kunna hitta exakt den information du vill utan att klicka för mycket runt boka sidor. Framöver då, vad ser du för utmaningar? Vad vill du att Pensionsmyndigheten ska bli bättre på digitalt? Vi har ett mål att det ska vara lättare för våra kunder att komma i kontakt med oss på vilket sätt de vill och vilken kanal de vill. Det ska bli lättare då att få all information på den externa webbsidan. Man ska inte behöva ringa till oss i alla läger, utan man ska kunna kanske chatta eller kanske kunna leta efter informationen på ett enkelt sätt, så att du hela tiden ska veta vad som gäller för dig och din pension i framtiden. Okej. Tack så mycket. Tack.